mot världsrekordet, Martin Rydin. Va? Mitt i runnet, men sluta svara! Vad är ett speedrun? Det innebär att du ska klara av ett dataspel på kortast möjliga tid. Och det är speedrun, det ska gå fort. Det kan finnas olika kategorier i olika spel. Det kan vara hela spelet eller en del av spelet. Med glitcher eller utan glitcher och så vidare. Olika kategorier helt enkelt. Detta görs ofta på en livestream med en timer på skärmen för att kunna bevisa din tid. Och efter att du har gjort ditt försök till världsrekord så skickar du in den till den gyllene sidan speedrun.com där alla tider hamnar. Och råkar du vara snabbast av alla på det spelet i en kategori, grattis, du har nu tagit världsrekord. Och som en vis man en gång sa i livet, hamnar man på den gyllene sidan speedrun.com. Som nummer ett så är man officiellt klar med livet. Zlatan. Martin, du ska ta världsrekord här ikväll i speedrun, i spel. Speedrun på ett sätt. Och det ska vi göra nu. Baka pizza. Förbättrar det här dina speedrun-möjligheter? De flesta tänker så här, pasta, det är ju bra, långsamma kolhydrater. Vad är pasta gjort av? Vete. Oh, vad är pizzabotten gjord av? Oj, vetemjöl. Det här är världens bästa pasta, en pizza. Helst i, vad är det fan, plastflaska? Ja, men den var på kampanj. Den är skitdålig. När du trycker lite grann så kommer allt spruta ut. Nej! Så återigen Martin, hur har det här någonting med speedrunnen att göra? Det kommer. Men gänget, tanken med den här videon i alla fall är att jag och Martin ska slå världsrekord här idag. Vi ska speedrunna ett spel och vara snabbast i världen på helt enkelt. Inga problem. Fan vad det låter om det är planen att vi ska hitta ett spel så vi kan speedrunna. Fäna lite grann, vi tar med på vägen och sen så står vi där med ett världsrekord i handen kanske från Guinness World Record. De nej. Kommer komma hit. Vadå nej? Känner du någon? Men vi tar ju bara hit på min kostym. Vi kör! Oj, det där var cool transition. Fan vad alla kommer bli såhär, wow Martin, vilken cool transition. Det är att försöka hitta ett spel. Var det pizzan? Nej men... Någon måste ju ha spelat det. Det vore bra, ja. Innan oss. Annars är det inte mycket att slå. Vilka spel? Men det är ju bara, det gör inte vad man ska säga. Killing Floor 2, vad är speedrun på det? Och 2 play 10 minuter 36 på Airship. De här är duktiga. Dead Play har ju varenda jävla rekord. Loot or... Men jag vet inte vad vi ska, hur vi ska lösa det här. Men ja, vi återkommer när vi har en lösning på problemet egentligen. Klarat det! Vi har löst problemet! Nej, men det första problemet. Ja, det första problemet var ju att hitta ett spel. Det har vi gjort nu. Totally Reliable Delivery Service. Så, men vi kollar på speedrun.com. Och det här, 2 player, en annan har kört, 2 andra har gjort det. Sippy och Snickets. Ett världsrekord is going down alltså. De har kört på 38 minuter och 57 sekunder. Vi har ingen aning om hur långt spelet är. Så det här kan bara gå bra. Yes, gänget. Uppdateringen ni väntat på. Här har vi pizzadegen som numera håller på att... Den är för stor. Men Martin, vi ska ju spela här. Men ta det lugnt! Det finns viktigare saker i livet än datorspel. Världsrekordet på 38 minuter och 57 sekunder! Den här har ingen tidsbegränsning. Den har bara kärlek. På... Franks premium energidryck. 14,95. Usch. De har smakat liksom asbillig katapult från Cityös jävla skitbutik. Det viktigaste är ju att se vart de förlorar tiden. För det är där vi också har chans att spara in mest tid, eller Martin? Ja. Så jag tänker att vi tar oss en titt på deras speedrun här. Så här chillar de garantin. Ja, det känns som att vi har lite tid och... Här kan vi nog spara in tid. Han är skitsnabb ju, vad händer? Okej. Okay. Där kan vi ju... Här känns det som att vi har lite tid att spara in på. Ja. Den där känns som en dålig idé. Ja, men då har vi lite info här tycker jag. Vi får ta och jobba på det där. Alltså. Ja, men jag tror vi kan lösa någonting här. Alltså Martin, jag tänker så här. Vi måste ju få views, eller? Mm. Ja. Vad genererar views? Drama. Jag tänker vi fejkar en beef. Jag vill inte ha pizza. Vad skojar du med? Jag vill ha hamburgare. Ska du jävla tjata din jävla pizza? Nej, jag går härifrån nu, hur fan? Gå inte och vara här längre. Kom pizza, nu drar vi. Men det känns som att vi borde börja med en liten routing. Ja, en routing. Speedrun routing. Men vi kör. I alla fall, vi är inne i liret nu här och håller på att öva lite grann. Jag håller på att försöka lära mig att köra en gaffeltruck. Här Martin, kolla nu, nu gör jag grejer. Det
Åh, såg du? Det var spiken på en gång. Ja, men kolla. I så fall kan ju en av oss hoppa med varan. Förstår du vad jag menar? Men jag tror tyvärr att det går snabbare om vi gör saker inte tillsammans. Det är lite synd. Ja, det hela måste ju bero på lite typ... Ah! Vad? Jag dog typ! Jag vet inte, är det här spelet lättare med kontroll? Tänker jag. Vad du är dålig på det. Kan det vara någon bugg som man bara kan ha ett åt gången? Vi kan bara ha en igång samtidigt. Det känns som att vi borde ha en designated driver. Vad du är på? Nej, vänta! Vad händer? Vad händer det där för? Ja, jag åker och hämtar upp dig. Nej, det är för tack. Ja, jävla corona, Martin. Ja, vi ska hit. Det är ganska svårt att köra bil. Va? Hur då? Bara åka här. Oj, förlåt. Jag måste bara köra lugnt. Jag behöver inte racea här. Alltså, det går, jag svängde ju inte ens. Ja, jag vet. Mamma, mitt i speedrunner ringer du. Jag har inte ringt. Nu har vi övat typ en timme. Det är fan svårt alltså. Men nu ska vi äta lite pizza, så med de förberedelserna kommer nog inte vara ett problem sen. Nej. Ska tippa på. Hur de är så snabba, för så snabba var inte vi. Men jag tror det kan bli bra, helt ärligt. Det blir ju roligt om inte annat. Ja, exakt. Och en andra plats, det är inget att skämmas. Nej, det är bara två, så är vi. Man, då var det fem. Fem burkar kryddor och två är kanel. Så har du kanel? Vill du ha en påse? En påse? Eller kanske en till påse? Är det för att hålla i tänderna eller? Nej, men... Ja, vänta, apropå det. Jag glömde ju visa det bästa. Vill du ha kanel? Den här kanelen är mycket äckligare faktiskt än på påse. Och då tar jag påsar och fyller i min lilla kanel. Men! Nå en till! Ja, men här var det köp tre kryddor, betala för två. Jag skulle ha en kanel. Och då tänkte jag, jag kan lika gärna köpa två. Och då var det tre. Det här, mina damer, är ingen pizza. Det är ett mästerverk. Det börjar stå sig. Frågan är det här en pizzavlogg eller världsrekordvlogg? Ingen vet. Världsrekord, vad snackar du? Det är ju inga fordon. Nej, han kör aldrig fordon. Han pratar ju spanska också. Det måste kanske börja göra. Oj, nu är Tim i chatten. Tim, det tog fan 3 minuter. Fan har du varit? Ja, dåligt. Tim, kan jag inte här? Vi måste sätta upp en timer. Ja, men då har du din telefon då. Va? Ja, men du måste ha den på stream. Ja, hur gör jag det då? Är du inte förberedd? Här. Men här det finns ingen. Det är patchat. Nej! Vi är så fucked alltså. Så vi var igång ett tag där och körde ändå. Men problemet är att vi har stött på ett problem med att vår routing har ju... fallerat totalt i och med att spelet verkar vara uppdaterat om ena positionerna på mycket. Kolla hur vi ska göra rätt. Och sen försöker vi igen helt enkelt. För det gick ganska bra första 12. Det kändes lite positivt ut tycker jag. Vi behöver bara lösa det här så. Det är fint. Kära alla människor i chatten som kom in i början. Förstå att de hoppar ur nu där vi inte händer så mycket mer. Gänget, vi har löst det. Ja, nu kör vi. Nu är det på allvar. När kommer då? Så fort du får kontroll. Vänta första, du eller du. Ja, kör vi. Jag är fel sens. Måste säga att man rörde sig bättre. Kör vi första. Samtidigt, jag håller in 6 knappar samtidigt. Med din dåliga arm. Ja, med. Jag har ju brutit den här. Men nu är du inne på settingsen, jag håller på med settingsen. Men funkar inte då? Nej, nu hörru, du håller på att ändra. Kan du sluta röra då? Det är du som håller på och fixar. Det där tar ju tid. Hela ändå, man får lite vila. Kan man integrera med chatten? Ja, ni skrev inget. Så, kör. Min drick. Nej, jag fuckade upp spaken. Kör! Ah! 2 paket. Oh, dolly wheeler kickar in. Ja, jag kraschar också. Jag kan slå ut. Och den måste slam dunka den här perfekt. Nej, jag missade! Jag förstår att du vill byta lag. Ja, bra. Kan du kolla på den? 17. Det ligger jättebra till.
vaknar innan klockan 9 idag. Ser du på det här jävla hacket där? Perfekt landning. Åh oh, jävlar, nej! Så är det nu. Jävligt bra. Den där är fin. No. Nej, nu tappar jag. Det var fett nära! Nej! Vad är det för bullshit? Okej, jag har den här. Om jag bara landar bra. Yes, såg du det där? Det där var klatsch! Det där kommer ju på top 5 speedrun hacks. 24. En till, en till, en till! Vi är på väg mot världsrekordet, Martin. Det är du! Är du med nu då? Oh. Måste den gå igenom också. Vänta. Ja, vänta. Ja! Var har vi? Det är världsrekordet! Bäst i världen! Bäst i världen på Total Reliable Delivery Service! Du, Tobbe. Riktigt, Gassy Viking! Skön med dabsen i chatten där alltså. Ja, det var det. Nu är vi klara med livet. Oj, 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 gänget. Världsrekordinnehavare klockan 20.57. Oj, vad händer nu då? Nu är bäst i världen. Vilken känsla. Tänk, det kan vi säga på våra CV, Martin. Snabbaste delivery boysen världen har skådat. Det är bra om vi ska börja jobba med pizzerior och sånt. Alltså... Efter idag så kan vi baka vår egen pizza. Ja, ja, exakt. Vi pratar om det. Ska vi tatuera in tiden? 22.33.77 kanske. Det vore coolt. Kanske blir i nästa video. Jag är ganska deprimerad numera. Men nu har vi ju gjort allt. Det har vi gjort länge. Nu är vi back on the high igen alltså. Världsrekordpokal. Vi har fått vår champagne från kommittén. Guinness ska komma och skaka hand med oss alldeles strax. Jag vet inte vad som händer nu. Så här efterfesten på i världsrekordland. Ja, jag kör igen. Mer efterfest för mig då helt enkelt. Känns bra. Var bäst i världen på... Total Reliable Delivery Service. Du är säker att det inte bara är alkoholen som känns bra då? Det är också. Glömmer man sina problem.